i den här uppgiften så ska jag lösa den här ekvationen. Och det jag börjar med att göra det är att titta på den här plusettan som ligger längst bort ifrån x:et här. Och så tar jag och subtraherar med 1 här. Och jag subtraherar med 1 här. Så får jag 6 dividerat med 2 stycken x är lika med plus 1 minus 1. De här två tar ut varandra. Och här har jag 3 minus 1 som är 2. Sedan ser jag den här divisionen eller den här kvoten här. Så ser jag nere i nämnaren så har jag 2x. Så jag tar och multiplicerar med 2x här uppe i täljaren. Och jag multiplicerar med 2x här också. Då kommer 2x dividerat med 2x. De här två kommer att ta ut varandra. Och kvar får jag en 6a. Är lika med 2 multiplicerat med 2. Alltså 4 stycken x. Sedan dividerar jag här med 4. Och jag dividerar där med 4. Så får jag 1,5 är lika med x. Sådär. I B-uppgiften så har jag division här. Jag har den här kvoten och jag har 0,1 nere i nämnaren. Så det jag gör här är att jag multiplicerar alltihop med 0,1. Så multiplicerar jag med 0,1 här på högersidan också. Så får jag 0,1 multiplicerat med det här. Dividerat med 0,1. Så de två kommer att ta ut varandra. Så i vänsterledet har jag kvar x minus 0,2. Och i högerledet har jag 1 multiplicerat med 0,1 som är 0,1. Sedan för att få x:et ensamt så vill jag lägga till 0,2 här. För minus 0,2 plus 0,2 då kommer de två att ta ut varandra. Och plussar jag på 0,2 på vänstersidan så måste jag plussa på 0,2 på högersidan. Alltså är x tillsammans som 0,3. Sådär.